Stabilt Mange. Bra, akta dina fötter nu, akta dina ben. Akta dina ben. Akta dina ben bara. Akta dina ben. Pressa ner hans knä där, ja. Vad ser du? Det är lugnt. Det ser bra ut. Etablera position. Tajta hela tiden, Mange. Tack. Tillbaka. Mange, du måste vända dig mot honom. Det fixar du. Så, spacka bort hans ben nu. Spacka bort hans ben. Ja, spacka bort hans ben. Kör 110% direkt. Stretch. 110% direkt. Bra, Mange. Bra där, snyggt. Härligt. Måste komma ut från hans halvgard. Var med där nu. Han kan svepa, ta rygg nu. Ta det lugnt, Mange, bara. Ingen fara, du har kontroll här. Så skitbra ut. Han som tröttar, kom igen. Ja, där, kom igen. Var med nu. Ta det lugnt bara. Ta ett hela vägen, Mange. Bra där, kom igen då. Ta den. Ta den nu. 100%, Mange, kom igen. För den igen. Ja, bryt ner, kom igen nu. Bra där, jobba på honom. Spara ut med benet där också. Spara ut med benet, Mange. Häng med där nu, kom igen. Snyggt! Bra jobbat! Yeah! Bra kört, mycket bra man.